Man kommer på 200 km i timme, 10 meters høy, og en brant sving for at den hovedbrant framfor publiken. Kommer det snart rundt sin egen midtpunkt eller noshjul, og er en kvalifiserad manøver for at hålla høyden. Det er et ganske tung helikopter, så det er svårt å manøvrere den. Kommer en hovedring i sidled. Helikopter flyset av kapten Tjeck og Bäckström, och han tidigare var i taktpiloter. De kommer alltså ifrån F-15. Söderhamn. Det var en acceleration till 120 km till en snabbstopp. Backar och gör en sväng. Här gäller det att ha ögon i nacken. Och det har han. Han har en navigatör som hjälper honom att hålla så att säga svängen och höjden och inte flyga på några hinder. Det finns i flygplanet alltså två förare, navigatör och så finns det en flygplanmekaniker. Den här uppvisningen är en utomordentligt kvalificerad uppvisning som kapten Tjeck gör. Och nu kommer han att stiga upp till ungefär 120 meter. En snabb hiss. Från den höjden dyker han sen ner till 10 meter. Med dykvinkel på ungefär 50 grader. Här gäller att ta upp ordentligt i lätt tid. Att inte överbelasta helikoptern eller slå i marken. Sväng på 10 meters höjd. Rotorbladen är cirka 25 meter mellan spetsarna. Det gäller att hålla höjden ordentligt. Och helikoptern från F-15 i Söderhamn ber oss tacka för sig. Tackar, och jag tycker att de blir värda en utomordentligt bra och förhattiga tål. Helikopter 4 finns i 10 stycken exemplar i Sverige.